Sådär då, nu är vi vid Älmås naturreservat. Jag och Hjalmar här, ni ska få se en liten kartöverblick. Det blir svårt för er som lyssnar på det här och ser det här, men då får ni kolla på videon istället så att ni kan se hur det ser ut. Vi har ju gått till nummer tre egentligen, sent idag, vi tror det. Ja, precis. Det stod en trea åtminstone. Men det var lite oklart. Så vi gick här någonstans, upp där. Sen vet jag inte om vi gick dit eller dit. Vi gick nog båda kanske. Ja, det känns som att vi kollar in båda vägarna. Men vi tänkte väl på den här rakstrecken här istället och se vart fan vi hamnar. Ja, för då är det, vi kan ju visa. Eller ja. Det bör ju vara så då. Ja, men exakt. Så är det gamla torpet Älmå så långt. Det är mycket röda prickar här, så att om vi går här så är det inte så mycket rött och då blir det en promenad istället. Ja, exakt. Och det är inte för idag. Nej. Så ni som lyssnar här nu, nu går vi på en liten grusväg kanske, mot någonstans. Precis, och ni tänker att ni kanske även hör ett sus här förbi och det är inte havets vågor som ni hör utan det är... Det är en riksväg 27 som går. Lite tråkigt egentligen. Lite sånt, men det, den vägen måste ju finnas. Ja. Annars hade inte vi varit här nu. Nej. Men det är så fin skog runt omkring här så det är lite synd bara. Ja. Att man får höra det här suset konstant. Tack för de som bor där. Ja. Nu har vi då kommit fram till en liten bord, eller lagård rättare sagt, här i Älmås. Välkommen in står det som ni ser det, ja, ni som lyssnar ser inte det. Vi pratade ju nyss om det här, jag och Emma, om vi ska bryta oss in, är det det de menar? Eller? Nej, det är nog så att det är öppet så är det öppet och nu ska vi se här. Det är nu. Han är med, titta. Det är för allmän. Oj! Det är ju väldigt fint här. Här vet du! Ja, här... Vad ska man, hur ska man beskriva hur det här ser ut? Ja, nu ska jag gärna så lite sluta så. Så. Ja, här har vi kommit in till ett vitt rum. Vita väggar, trä och stampat jordgolv är det inte, men nästintill. Ja, faktiskt. Men lugnt och skönt. Lugnt och skönt, fridfullt. Och vi ser kartor över området, gårdarna och Älmås. 1815 där. Älmås 1815 är den karta över här. Och där kan man se de här olika familjerna. Kanske kvarn. Ja, om det har legat en kvarn. Om det har... Ja, så kan det nog vara. Kvarn Q stavar de det. Ja, gammal stavning där. Stora hage. Stora lyckan. Pers lycka. Det kanske är... Det är som heter Per. Ja, det kanske är de som ägde markerna förut här. Leråker. Sen har vi mer. 1869. Då blir jag lite mer speciell. Då kan man inte riktigt urskilja det. Så inga namn. Mycket skog givetvis. Men... Det är inte lika... Det är olika typer av... Det är uppdelat på ett annorlunda sätt här va? Ja. Eller? Det finns mer plättar här. 1869. Oj! Oj! Vilket gammalt. Pålsbo 1646. Fan, kan man se något här? Torpa socken står längst upp. Ja, där uppe. Berg och bräm. Ro. Bräm. Skog eller rog? Rog. Ja, lite svårt att se hur de har skrivit det där. Och ni ser ju. 1646 vet jag. Fina karta. Mm. Och sen här har vi det är samma tid, Älmås då, och Pålsbo. Jag vet inte riktigt skillnaden på dem. Nej, Pålsbo var ju själva, det ligger väl granngårdar liksom, tror jag, har jag fattat det. Ja. Så kan det vara, här står det, för här är Älmås, ser man ju inte stå. Det ser ut att samma. Det är svårt att tyda här som syns här, men... Ja, det är jättesvårt. Sen har vi lite naturbilder och sånt här. Olika träslag. Björn, bok.
Rökhulla. Svensk lantras. Jordkällare. Ja, ni ser själva. Ja, det är lite tavlor här inne. Lite allt möjligt. Ja. Det känns väldigt nymålat känsla här nästan. Eller orört. Ja. Väl oljat trä. Väldigt fint, ja. Det här var ett visst ställe, för det stod nummer 20 här utanför, va? Ja. Och vad kan det göra? Jag åker an på en ryggsäck. Fan, jag kom in den också. Ja. Sådär, det... vi var tvungna att lite ja. Vad det faktiskt var för ställe. Ja. Men det är nummer 17, värdefulla hagmarker. Och här står det, under många hundra år har marken som hör till Påvålsbo odlats, slagits eller betats. Här finns många intressanta arter som vill, som till exempel backtimjan, knägräs, ormrot, slottegubbe, stagg och svinrot. Mm. Och här finns lite historia då om Pås på Älmås helt enkelt. Ja. Och nästa för våran del, det blir att se åkermarken då. Nummer 16 på kartan som är här. Jo. Ja, har vi nyss kommit ur från stugan. Precis, och det var väldigt fint. Ja, vad vackert. Det var vackert att se på de gamla kartorna och allting där. Ja. Så nu går vi på en grusväg återigen. Yes. Och ska vidare. Men det känns som att vi redan kan ha gått förbi det med tanke på... Vi har ju varit mycket på om det där med alltså, de visar ju inte så jättebra här. Skyltarna är ju urusla, om man ska vara helt ärlig. Ja. Så att vi vet inte riktigt hur långt vi behöver gå. Nej, vi får se helt enkelt vad fortsättning följer. Ja, och klockan, jag menar, klockan är ju inte 8 på morgonen direkt. Nej, det är inte. Nu har vi ju den fördelen att det nu har blivit vår äntligen. Mm. Och vintern rasat och så vidare. Ja. Så att det är ljus länge i alla fall. Exakt. Men precis som du säger, vi har inte hela dagen på oss. Nej, nej. Vi kan inte gå runt här klockan 12. Liksom, vi har inga pannlampor med oss. Nej, det blir, om man säger så. Det blir körigt. Ja. Så att, oj, det har vi ett rådjur där uppe. Det är du. Ja. Som gick. Ja, du ser. Ja, ja visst. Är den inne i inhägnaden? Det är bra fråga du. Det är ju förvisso ett naturreservat, men aldrig sett på ett naturreservat med rådjur i, men nej. Jag förstår vad du menar. Däremot hade det varit kul om man fick syn på lite rödkullar, kor som går här, men de kanske kommer först senare på sommaren. Ja, precis. Det känns som att det är ett bra ställe för dem att vara på. Ja, verkligen. Vi får se vad vi hittade ovanför kullen. Ja. Ja, då är vi vid en 2500 år gammal åker. Mm. Och ja, kollar man runt här så kanske man inte tänker på att här har varit en åker. Mm. Men det är ändå ganska häftigt att veta om att det har varit en så gammal åker här. Så. Och så här ser det runt här omkring. Hjalmar, och här har ni resten. Grönska, eller inte grönska kanske, men... Börja så snart. Ja, men faktiskt. Och här nummer 13 då, så vi har nog gått förbi några, men... Så kan det nog vara, men det har inte varit några, inte sett så många skyltar i och för sig. Nej, jag har sett några numreringar, sett några sådär, men du ser ju, de här går ju, det är ju två stycken. Går in i, ja, återigen går det här med tydligheten, får vi väl återkomma till igen. Vi får ju kanske skicka in en, liksom, göra en krönika eller någonting till Brås. Ja, just det, eller skicka ett mejl till kunden. Ja, precis. Skicka ett argt mejl ja, till nej, dem. Ja, se vad, hur det blir. Konstruktivt. Men det var här vi såg ett rådjur innan, ja. Eller lite längre ner, men han sprang nog här någonstans omkring. Kanske in i kapten. Får se. Vem vet. Gärna se sig. Ja. Nu har vi kommit till ett litet rött hus runt krönet där uppifrån. Det kanske gått 100 meter, ja. 200 meter kanske. Så har vi ett litet rött hus här längs vägen. Och det är ganska intressant ändå att folk på något vis bor där. Längs vägarna. Det måste vara svårt. Här går inga bussar. Det är dåligt med den. Alltså det finns bussar men de går nog inte så ofta. Och inte här ute på grusvägen tror jag inte. Nej. Men det har alltid varit så här en liten
pojkdröm eller kanske en vuxendröm numera. Att man häftigt att bo ute i naturen och verkligen bara fokusera på sig själv på något sätt och lyssna på fåglarna som kvittrar och allt det kan vara. Men ja, det, alltså, vi är fortfarande här vid åken. Ja. Jag tror den sträcker sig ända vägen dit bort faktiskt. Om man ska gå hur det ser ut här. Ja. Vi kanske inte ska visa gatuadresserna, men vi ville bara visa det här lilla röda huset. Ja. Jättefint. Ja. Ja, nu går vi på den här fina grusvägen här och grusvägen som sådan är kanske inte så fin, men det är en grusväg. Mm, alltid och, mysigt. Ja, och ja, till höger om oss här så har det legat en torpställe av någon slag då. Mm. Men vi har ett litet problem här och det är nämligen så att som ni ser så är det ju elstängsel här. Mm. Men, ja, här har vi då själva. Vi ser ju vi hus. Tror det är husgrunden, vi men tro det är stenarna där. Och ni som inte ser det här, vi det är liksom en informationsskylt ute här. Ja. Men hur fan ska vi komma in? Det går ju inte att ta sig in på ett säkert sätt här över stängslet. Då får vi en stöt så vi bara sjunger om det. Precis. Och det vill vi det inte. Det blir ingen mer Nej. Nej, men du vet inte var vi hamnar. Nej. Kanske på sjukhuset istället. Ja, men som sagt, där har de ju faktiskt någon grej man kanske kan gå över. Jo, men vi klättrar över där. Ja, det måste väl vara tanken med det. Annars hade de inte haft en sån. I värsta fall får vi en utskällning bara. Det är inte så farligt. Nej, jag tänker väl som så att folk bör ju vara vana vid att se andra människor här. Ja, som bor. Och jag tror det som du säger, jag tror det där är för att man ska kunna gå över elstängslet. Det är nog inte helt omöjligt att det är så. Ja, det var ju tur vi såg det nu i alla fall. Ja, bra att ha det öga för det, för det finns mer skyltar där ute. Ja, det ser så ut. Och det stod ju på kartan att man skulle ta en avstickare till höger, och det är ju här. Ja. Men då syns vi in i hagen. Hagen inte. Så, nu är vi inne i hagen här. Och yes. Får man se lite vad man sätter fötterna här. Mycket hål. Mycket hål och så vidare. Tuvor och sånt. Mm. Och nu närmar vi oss den här huset höll jag på att säga, men husgrunden i vart fall. Yes. Och informationsskylten som finns här ute. Ja. Fick vi klättra lite för att komma in hit. Men det är ju inget förbjudet. Nej, det är så ju ni vet. Naturreservat. Man ser upp. Gammal man, jag ser gott han kan. Har du inte den som snubblar på den här? När vi väl spelar in. Ser vi annars aldrig snubbla? Nej. Just när kameran åker fram. Ja.
Men nu är vi framme i alla fall. Yes. Och vi står nog på husgrunden nu tror jag. Nu skulle jag tro att vi står på grunden här. Ja. Och ja, du kan ju läsa vad det står där. Ja. Då är vi nummer 12 på kartan då för den som vill besöka detta. Jag kan kolla in det själva. Mm. I så fall Karlssons, Älmås Karlssons. Och ja, tavlan är fotograferad av Kurt Larsson. Det är någon fotograf. Och bebyggelserresterna består av otydlig husgrund samt ladugårdsgrund i vinkel. Svårt ord. Ladugård brukar man ju säga. Ja, ja. Då fick ni inte se hela Älmås kanske. Nej. Inte vi heller, nej, tror vi. Men vi kommer tillbaka. Ni som är i närheten av Brås, ni kan ju besöka stället. Se om det är något ni själva tycker om. Kanske bättre skyltat då också. Men nu tänkte vi runda av faktiskt. Vi har inte så mycket mer att ge er här ute. Nej, och som sagt rekommenderas ändå. Ja. Trots den dåliga skyltningen får man säga så. Men den fina naturen gjorde den då helt klart värt besöket. Det var skönt att gå runt här och ta in de kvittrande fåglarna och hela anbiten. Verkligen. Så att vi syns nästa gång. Gör vi. Ha det gott. Lyssna på podden med. Och följ Bråsguidningarna på TikTok. Ha det med. Ha det gott. Ha det gott. Hej.